Du ser inte han uppe på taket, va? Det kan vara lättare att se honom om du vrider på huvudet och kisar. Det har alltid funnits älvor i Gamla stan. Och med Stige som vägvisare öppnas en hel värld du inte visste fanns. Så, ser du honom nu? Perfekt. Men du ramlar rakt in i en konflikt. Mellan lejonen som hänger på slottet och viskarna som träffas på Tyska Brunnsplan. Vad var det? Vad ropar de om? Det är knutt vid Nobelmuseets trappa. Hjälp! De säger att Märta Mink är mördad! Det är Märta Mink! Hjälp! Kalla på hjälp! Och när du väl blivit indragen i konflikten, då finns det ingen väg tillbaka. Var lugn och samlad. Får de tag på dig så blir det huldran. Och när man hittar dig så kommer människopolisen skylla på en överdos. En intervju med Märta Mink av Anders Fager i Guidely för iPhone.